Jag berättade nyss att den får 351 i 5,8 liter. Och det är en 351. Den är dessutom nästan 352 kubiktum. Den är 351,8 kubiktum. Och Ford hade en 352 innan på 50-talet. Och in på 60-talet. Början. Och den hette 352 och det var samma cylindermått. Och jag tror det var därför de gjorde, det var den andra som kom sen. Det var en big blockare. Och sen när småblockan kom, 351, alltså det fanns olika småblock, men 351 var en av dem. Och då tror jag de valde väl själva, kallade den 351 just för att särskilja den från gamla 352. Men egentligen den avrundat skulle den vara 352 kubiktum. Och det är även 351 kubiktum med 5,8 och 352 är definitivt det. Och den hade ju varit nästan 352 kubiktum.